Hallå på er, Gustav här. På min YouTube-kanal så sysslar jag ju mestadels med imitationer och delvis lite sketcher. Men ibland så kan det också dyka upp lite fotbollsrelaterade klipp eftersom att jag har ett väldigt stort fotbollsintresse. Ni kan se några utav klippen här bland annat. Jag har till exempel summerat Allsvenskan 2015 i två delar. Jag har listat de bästa spelarnamnen i Allsvenskan respektive Superettan. Jag har tippat EM-slutspelet i sommar. Det gjorde jag några minuter efter lottningen var slutförd. Och det kommer komma fler fotbollsrelaterade klipp framöver. Och någonting som jag tror att inte så många vet är att jag har varit redaktör för isländska fotbollslandslaget på svenskafans.com sedan 2012. Jag bevakar inte landslaget längre, men jag följer dem väldigt kontinuerligt och intensivt och har gjort detta i ungefär 5 år. Jag kommer tala lite längre om det här intresset för isländsk fotboll när jag går igenom Islands kval till sommarens EM-slutspel. Men idag ska jag göra någonting annat. Jag ska nämligen gå igenom Allsvenskans islänningar 2016, fotbollsallsvenskans islänningar då. De är 14 stycken till antalet, 2 målvakter, 7 försvarare, 3 mittfältare och 2 anfallare fördelat på Hammarby som har flest, nämligen 3 stycken, Göteborg som har 2, Sundsvall 2, Malmö 2, Norrköping 2 och sen har AIK och Östersund varsin islänning i truppen. Och som bekant så bygger man ju lag nerifrån, alltså via målvakt, markvördur som det heter på isländska, och framåt därefter. Och därför inleds den här listan där jag ska recensera Allsvenskans islänningar med de 2 isländska målvakter som finns i Allsvenskan. Den första och bästa av dem är Hammarbys första målvakt Ögmundur Kristinsson. Ögmundur heter han, inte Ögmundur och inte Ögmundur, Ögmundur. Är rätt. Han kallas för Ömmi på Island och i Hammarbykretsar så kallas han mestadels för Ögat. Han är 27 år gammal, kommer från Reykjavik som så många andra. Han inledde karriären i det isländska laget Fram. Som ett par andra Hammarby-islänningar faktiskt, både Peter Martinsson, Heidar Geir Juliusson och Gunnar Gunnarsson, om Hammarbyarna kommer ihåg dem, kommer från den klubben. Han gjorde debut som 16-åring och spelade där tills 2014 när han blev proffs i danska Randers. Och inte proffs som vi säger i Sverige, att man lämnar allsvenskan och blir proffs utomlands som att man inte var heltidsanställd fotbollsspelare innan. Men isländska ligan är inte en proffsliga till 100%, så han blev de facto proffs första gången i Randers 2014. Samma år så gjorde han landslagsdebut i en träningsmatch mot Estland. Han var andramålvakt i Randers bakom Carl-Johan Jonsson i en säsong. Han stod bara 2 matcher innan Hammarby värvade honom förra sommaren. Efter att man sålt iväg Johannes Hopf. Och Ögmundur är ganska spännande faktiskt, för att han har inte varit någon stor talang. Han har gjort en U21-landskamp, han var inte ens uttagen till U21-EM-truppen 2011. Första målvakt i det EM-et var Östersunds nuvarande andra målvakt som vi kommer att prata om snart, och de är lika gamla. Och Ögmundur blev som sagt först proffs när han var 25. Så ganska sen utveckling på den här killen, men nu är han Islands näst bästa målvakt, andra målvakt i landslaget, vilket är väldigt kul. Och jag tror inte att någon Hammarbyare saknar Johannes Hopf sådär jättemycket. Ögmundur är en riktigt, riktigt bra allsvensk målvakt tycker jag. Han är stor, orädd, pondus, bra i luften, helt okej fötter. En fin fotbollsmålvakt helt enkelt. Solklar första målvakt i Hammarby. Och en av allsvenskans bättre skulle jag nog säga faktiskt. Då till den viktigaste delen som det här då gäller är huruvida han kommer med eller kommer att vara aktuell för EM-truppen eller inte. Och det är som så att han kommer komma med till EM så länge han är frisk. Han är uttalad andra målvakt bakom Hannes Aldosson. Så han har en truppplats. Han har stått 8 landskamper sedan debuten 2014 och då kan man ju tänka att han nosar lite grann på första platsen. Men faktum är att bara en av landskamperna som han har stått har varit tävlingsmatch och det var den sista nu i EM-kvalet borta mot Turkiet som ändå inte gäller någonting för Island och redan klara för EM. Och det är den enda han har stått i tävlingssammanhang. Så han är inte alls så nära som man kanske tror att ta första platsen från Halldorsson. Han kommer inte att peta Halldorsson om inte han är skadad eller sjuk eller på annat sätt otillgänglig. Men han är en bra målvakt i alla fall, Ögmundur, och han är Islands näst bästa och han kommer komma med i EM-truppen till 99,9%. Den andra målvakten i Allsvenskan är en målvakt som var mycket mer lovande än Ögmundur i alla fall förut. Som sagt, första målvakt i den här fantastiska generationen isländska spelare som spelade U21 EM 2011. Och det är Haraldur Björnsson. Som sin målvaktskollega är han 27 år gammal, kommer också från Reykjavik och hans moderklubb är Valur. Där han spelade sin fotboll fram till 23 års ålder när han skrev på för norska Sarpsborg.
eller Sarpsborg kanske de heter, oklart. Han har sedan gått via lån i Fredrikstad och Strömmen till Östersunds fotbollsklubb 2014, där han inte lyckats nå första platsen. Ali Keita innehar den platsen för tillfället. Och Haraldo gjorde ju ett bra U21-EM för 5 år sedan. Det pratades gott om honom och han var en potentiell första målvakt i isländska landslaget. Men han har inte motsvarat förväntningarna riktigt. Han är andra målvakt, eller har varit andra målvakt i Superettan ett par år. Han är väl vad jag förstår det som uttalad andra målvakt i år också i Allsvenskan. Men han har inte riktigt motsvarat förväntningarna när jag har tittat på honom i alla fall. Han har varit andra målvakt i Superettan nu i ett par år. Jag har sett honom ett fåtal gånger, bland annat borta mot IFK Värnamo förra hösten, och det känns inte rent kvalitetsmässigt ut efter det jag har sett som att han är i närheten av en EM-trupp. Han var tredje målvakt under stora delar av VM-kvalet 2013 och han satt också på bänken en gång i kvalet till Polen och Ukraina EM 2012, men han var faktiskt inte uttagen till en enda match nu under det EM-kvalet som var. Och han har aldrig stått en landskamp för ens under januari-turnén i Abu Dhabi som Island hade. Då gjorde han faktiskt landslagsdebut mot Finland. Han är andra målvakt i en allsvensk nykomling. Han har inte varit uttagen till någon tävlingslandskamp på över 2 år. Dessutom har han passerats i kvalitet av både Ömundur och en till målvakt på, eller två målvakter på Island egentligen. En som heter Ingvar Jonsson och en som heter Robert Oskarsson. De har gått före i uttagningar ganska ofta, så det ser mörkt ut för en EM-trupp för honom. Jag tror inte ens som Östersund leder Allsvenskan i maj med honom i kassen och 0 insläppta mål, tror jag faktiskt inte ens då att han kommer med. Så det ser mörkt ut för honom. Jag tror att han kan ha en chans på ungefär 0,1% att komma med i EM. Så att inget EM för Haraldur. Det var Allsvenskans 2 isländska målvakter. Vi rör oss framåt till försvarare, eller vardnarmän som det heter på isländska. Och där börjar vi med en av 2 högerbackar, nämligen AIKs Haukur Heiðar Hauksson. Inte Haukur, som man kanske tror att han heter, utan Haukur. Han är 25 år gammal och kommer inte från Reykjavik. För att ge lite förståelse så är det så att 3/4 av Islands trupp kommer från Reykjavik med omnejd. Och av 10 av 12 lag i högsta serien på Island är från Reykjavik med omnejd. Så det är väldigt koncentrerat till just det området. Så de flesta är därifrån som är duktiga fotbollsspelare från Island. Men inte Haukur, han kommer ifrån Akureyri på norra Island. Reykjavik ligger på de sydvästra delarna för er som inte vet. Haukur inledde sin karriär i Knattspyrnuförlaget Akureyrar. Och han gick via KR Reykjavik till AIK inför förra året. Jag var ganska tveksam till den värvningen för att man kan säga så här, man kan se ett mönster gällande framgångsrika spelare från Island, bortsett målvakter då. Att antingen så går de som ungdomsproffs i väldigt ung ålder när de är runt 15-16. De mest framstående spelarna i dagens landslag har gjort det. Eller så gör de ett par år i högsta ligan för att sen gå när man är 19-20 ungefär, och då är man mer redo för A-lagsspel. Haukur har lite som Ömundur haft en ganska sen utveckling, och när han skrev på för AIK i en ålder av 24 förra vintern så hade han spelat 0 landskamper. Bara en U21-landskamp dessutom, och han har aldrig varit proffs. Så jag tyckte det var en ganska konstig värvning av ett lag som ändå siktade på att vinna guld, eftersom han värvades som startspelare. Men han har gjort det helt okej tycker jag. Bra sett till vad jag hade för förväntningar på honom. Som alla andra islänningar så har han en bra attityd. Han springer mycket. Han har ingen superteknik och hans inläggsspel varierar ganska mycket. Och jag tycker inte att han är någon jättebra högerback egentligen i ett topplag i Allsvenskan. Han är en bra allsvensk spelare, men för ett guldjagande AIK så tror jag nog inte att det är helt optimalt. Och jag tror nu faktiskt att när AIK har värvat Daniel Sundgren att höken, som han kallas, kommer att få sitta en hel del på bänken. Han har dock uppenbarligen fått en ganska bra utveckling. 5 landskamper sedan han gick till AIK. Dock inte någon tävlingsmatch. Och om han skulle spela under våren i AIK så är han som bäst 3:e alternativ som högerback i landslaget. Både Birkir Sävarsson och Blåvitts gamla fina innermittfältare Elmar Bjarnason, som spelar högerback i landslaget, går före. Och om Lagerbäck vill ha med 3 högerbackar, varför han nu skulle vilja det, då är Haukur definitivt 3:e alternativet. Det finns ingen annan på den platsen som är bättre. Utan det är ju egentligen avvägningen där för Lagerbäck ifall han vill ha med 3 stycken högerbackar. Det som talar lite grann för Haukur är ju att
han också kan spela mittback. Men det kan vara andra sidan ganska många spelare i den här truppen. Så jag tror faktiskt inte att Höjkur kommer spela EM. Jag tror att hans chanser att bli uttagen ligger på ungefär 20%. Blir han uttagen så kommer han definitivt inte att spela. Så troligtvis ingen Höjkur i Straukanir Okar, som isländska landslaget kallas i EM. Till allsvenskans andra högerback som redan är omnämnd, nämligen Birkir Mar Sävarsson. Han fyller 32 år i år och är som många andra isländska spelare från Reykjavik. Hans moderklubb är Valur. Ett lag han representerade fram tills han var 24, så likt Höjkur så lämnade han Island relativt sent. Han var exempelvis inte ordinarie i U21-landslaget när han hade rollen inne för det. Första landskampen gjorde han 2007 och året efter så skrev han på för Brann. Där det blev 7 säsonger faktiskt. När Brann sen åkte ur 2014 tog han sig österut och skrev på för Hammarby. Där han inledde 2015 som högerback. Han blev senare mittback fram till sommaren för att sedan spela till höger igen. Under våren så har han spelat både mittback och högerback. Och jag skulle faktiskt vilja säga att Birkir var Hammarbys bästa spelare under år 2015. Och när han spelar högerback så är han definitivt topp 3 högerbackar i Allsvenskan ihop med kanske Anton Tinnerholm och Emil Salmonsson. Han har ju en fördel i att han är fruktansvärt snabb. När han spelar mittback så är han förmodligen den snabbaste mittbacken i serien tillsammans med Per Karlsson. Han är dock ännu bättre som högerback tycker jag. Han är snabb och som sagt ganska hård är han också. Han är bra inläggsspelare, bra på huvudet. Han har lite brister i markeringsspelet däremot ibland, men överlag är han en fantastiskt bra fotbollsspelare med allsvenska mått mätt, oavsett var han spelar i backlinjen. Och ända sedan Lars Lagerbäck tillträdde som förbundskapten så har Birkir varit nummer 1 som högerback i landslaget, bortsett en period hösten 2014 när han var petad av Rickard Norling i Brann. Då spelade Elmar Bjarnason högerback istället. Men just nu är Birkir etta på den positionen. Han är helt given i truppen och kommer troligtvis att vara startspelare i EM i sommar som högerback. Bland annat mot Cristiano Ronaldo, vilket kommer att bli intressant minst sagt. Och han är en av få islänningar i Allsvenskan som det lutar åt att vi kommer få se i EM, varför det finns en överhängande risk att han kanske inte spelar i Allsvenskan efter EM om han gör det bra. Vi får se helt enkelt. Det vi vet är att Birkir kommer bli uttagen i truppen till 99,9%. Vi rör oss lite inåt i banan och kikar på de som kontinuerligt spelar mittbackar. Och först ut bland dem är en spelare som har spelat väldigt länge i Allsvenskan, nämligen IFK Göteborgs Hjalmar Jonsson. En mycket ödmjuk man från en väldigt liten ort på östra Island som heter Egilsstaðir. Han har hunnit bli 36 år gammal, inledde karriären i en klubb som heter Höttur. Gick som 19-åring till Keflavik för att sedan 2002 skriva på för IFK Göteborg som han har tillhört sedan dess. 15:e säsongen kommer han att gå in på den gode Hjalmar. En duktig försvarsspelare helt enkelt och en blåvitt legend hoppas jag i alla fall att han betraktas som i stan. Det är han nu som helst värd efter väldigt fina insatser och knappt 250 matcher i den blåvita tröjan. Trots detta så har han egentligen aldrig varit mer kontinuerligt i landslaget. Han har spelat 21 landskamper inom loppet av 11 år. Senast han var uttagen var i juni 2013 till hemmamatchen i VM-kvalet mot Slovenien. Då satt han på bänken. Annars sparsamt med landslagsspel för Hjalle och han kommer inte komma med i EM-truppen. Han är nog väldigt långt ifrån och det är nog ingen som räknar med att han kommer komma med heller. Jag tror inte han är mycket sämre än vissa andra mittbackar. Men 36 år gammal, varit uttagen till 2 tävlingslandskamper på knappt 10 år. Hjalmar Jonsson kommer inte spela EM. Men han är en fin fotbollsspelare, den gode Hjalmar i alla fall. Men vi går vidare till nästa mittback. En lång sådan, numera spelandes för IFK Norrköping. Han heter Jon Guni Fjolusson. Och det här med uttal kan ju ibland vara komplicerat. Men det här är viktigt att poängtera, för att så vitt jag vet så är det här inte ett ö. Han heter inte Fjölusson, som vissa säger. Han heter Fjolusson, Jon Guni Fjolusson. Han är 27 år gammal, kommer från en väldigt liten ort med strax över 1000 invånare som heter Thorlaxhövn. Det ligger geografiskt ganska nära Reykjavik. Men det tillhör inte huvudstadsregionen eller Hövudborgarsveidi som det heter på isländska, utan det tillhör Islands södra region. Så att han är inte från Reykjavik, dock är han född och uppväxt ganska nära huvudstaden. Han inledde karriären på hemmaplan i Eiger Thorlaxhövn. Han gick sen till Fram i Reykjavik, gjorde det bra där. Och efter U21-EM där han tillhörde startelvan 2011 gick han till belgiska Beerschot.
Han gjorde 7 matcher i belgiska ligan innan GIF Sundsvall ringde honom på sommaren 2012 och lockade över den 195 cm långa mittbacken till Medelpad. Där han har spelat fram till i vintras, men nu är det alltså IFK Norrköping som gäller. Jon Gudny klassades länge som nästa isländska storback. Han startade som sagt i U21-EM. Men jag tycker faktiskt det jag har sett av honom, vilket är ganska mycket de senaste åren, att han inte riktigt fått den utvecklingen han förväntades få. Han håller inte riktigt den höga nivån som jag trodde att han skulle göra. Men uppenbarligen har han ju någonting fortfarande, eftersom att IFK Norrköping vill ha honom och lyckades värva honom. Så vi får se helt enkelt. Han är ju hur som helst en gamla skolans mittback. Stor, stark, bra på huvudet. Och ja, en bra defensiv fotbollsspelare helt enkelt. Men inte en toppback i allsvenskan tycker jag. Men vi får se hur det går för honom. Men vad gäller hans chanser att bli uttagen till EM så är de ganska små. Han gjorde debut 2010. Han har hunnit med 8 landskamper. Men var bara uttagen till en match i EM-kvalet. Det var borta mot Kazakstan. Och senaste landskampen innan dess som han var uttagen till var i september 2011. I övrigt har det bara varit deras januari-turnéer som han har varit uttagen till. Så jag skulle säga att troligtvis kommer han inte komma med till EM. Det som talar för är om han får speltid i Norrköping. För att Lagerbäck kommer ju vara där och kolla framförallt på Arno Traustason. Och ta Jon Gudny en plats i IFK Norrköpings 11, så finns det ju såklart chanser på en truppplats till EM ifall han gör det bra. Dock är de små och han kommer inte vara i närheten av en startelva. Så att jag ger Jon Gudny Fjolosson 10% chans att spela EM. Eller bli uttagen till EM-truppen. Vidare till Malmö FFs isländska mittback. Den tandskyddsprydde Kauri Arnason. Märk väl uttalet här, han heter inte Kari utan han heter Kauri. Mycket viktigt det där. Eller inte, men han heter så i alla fall. Han är född i Göteborg faktiskt, bodde där sina 5 första år innan de flyttade, familjen flyttade hem till Reykjavik. Han inledde sin karriär i Valur, men seniorkarriären tog fart i ett annat Reykjavik-lag som heter Vikingur. Och i en ålder av 22 gick Kauri till Djurgården ett par månader efter att Sölvi Ottesen gjort samma sak. Och det började bra, han spelade innermittfältare i ett Djurgården som vann både Allsvenskan och Kuppen 2005. Året efter så spelade han med mittback. Och det blev också hans sista år, för att i januari 2007 så skrev han på för EGF Aarhus. Sen dess har han gått via lån i Esbjerg till Plymouth, till Aberdeen och även spelat i Rotherham innan han skrev på för Champions League-jagande regerande svenska mästarna Malmö FF, som plockade in den 33-åriga Kauri som i år blir 34. Han har sållat om från en hårt arbetande mittfältare till en lika hård för mittback. Han är ganska lik Fjolosson faktiskt i spelstilen, fast bättre. Han är framförallt bättre med fötterna och han har ända sedan Lagerbäck tillträdde som förbundskapten varit i stort sett helt given i backlinjen och bildat mittlås med Ragnar Sigurdsson. De har funkat bra ihop och kommer med största sannolikhet att vara startande mittbackar i EM. Kauri är helt given i truppen så länge han är frisk och kommer med all säkerhet att starta för Island den 14 juni mot Portugal i Saint Etienne. Vi övergår till den yngsta islänningen i årets allsvenska, nämligen Blåvitts inlånade 21-åriga försvarsspelare Hjörtur Hermansson. Han kommer från Reykjavik-klubben Filkir från början men stack redan som 18-åring utomlands till Holland som så många andra lovande islänningar, och PSV Eindhoven blev destinationen. Där han suttit på bänken 2 gånger i ligaspel men endast spelat matcher för B-laget och är nu på lån fram till sommaren i IFK Göteborg. Och det här är för mig ett ganska välkänt namn. Det har pratats ganska gott om honom under en längre tid. Han har varit framträdande i alla U-landslag, inte minst i dagens U21-landslag. Då har jag inte sett honom spela särskilt mycket. Jag har aldrig sett honom spela en A-lagsmatch exempelvis. Men det jag vet om honom är att han är stor, han är bra på huvudet men ändå relativt snabb för sin storlek. Och ganska spelande mittback vad jag förstår det som. Lite frågetecken för markeringsspelet däremot har jag hört. Men han kan säkert bli en intressant spelare för Göteborg. Dock väldigt tuff konkurrens med Thomas Rogne, Bjäsmyr och Hjalmar Jonsson inte minst. Men vi får se om det är rätt beslut utav Hjörtur att gå på lån i Blåvitt. Vad gäller hans EM-chanser så... Han har ju knappt spelat någon A-lagsfotboll och han är ung och han har bara spelat en landskamp och det var... Under årets januari-turné borta mot USA som han gjorde debut. Och kritiken i Sverige mot Lars Lagerbäck när han coachade
svenska landslaget, det var ju, den var ju dels väldigt stor och på många olika fronter. Det var defensiv fotboll, det var sena byten, det var övertro på vissa spelare. Och inte minst det här att unga spelare aldrig fick chansen. Och Island har ju inte så gammalt lag, eller så många gamla spelare, liksom en bit över 30. Men det är väldigt få spelare som man kan betrakta som unga spelare eller talanger. Som överhuvudtaget varit uttagna i truppen. Och Lars är ju inte jättemycket för förändringar som bekant. Vad gäller hur man formerar en landslagstrupp. Och det behöver inte vara fel med det. Men det talar ju inte för Hjöltur precis. Särskilt eftersom att han är försvarsspelare. Och där har inte Lagerbäck ändrat särskilt mycket de senaste åren. Så det kommer nog krävas en fullständig monsterhöst från honom för att komma med i EM-truppen. Så att... jag ger honom nog inte mer än 5% chans till en enplats. Men det är ju bra utav honom att han i en ålder av 21 i alla fall inser att han måste spela A-lagsfotboll för att komma med i landslaget. Så vi får se hur det går för honom. Då var vi klara med mittbackarna och det är dags att gå från en Hjörtur till en annan. Det är dags för den sista försvararen, den enda vänsterbacken från Island i Allsvenskan. Han spelar i en klubb som har en historia av ett antal fina islänningar genom åren. Nämligen Örebro Sportklubb. Och spelaren i fråga heter Hjörtur Loji Valgardsson. Han benämns ofta bara som Loji. Inte Logi, utan Loji Valgardsson heter han. 28 år fyller han i år. Moderklubben heter Fimleika Fjällag Hafnarfjärdar. Han spelade där fram till 2011 innan IFK Göteborg plockade honom samma år som U21-EM där han var också med. I den fina U21-generationen som Island hade då. Startade som vänsterback i hela EM. Det blev 3 säsonger i Blåvitt. Han hade svårt att ta en ordinarie plats och lämnade odramatiskt efter 3 år och gick till norska Sogndal 2014, men han gjorde comeback i Allsvenskan bara 1 år efter i Örebro Sportklubb där han då spelar idag. Det här är också en spelare man kan jämföra lite grann med Fjolosson tycker jag, inte till spelstilen, men det här att han inte riktigt har fått den här utvecklingen som många trodde. Han har väl haft en hyfsat ordinarie plats som vänsterback i ett ganska bra Örebro på hösten. Och det är ju inte dåligt, men det pratades väldigt gott om honom när han gick till IFK Göteborg för 5 år sedan. Och sen dess har det väl inte hänt jättemycket med hans utveckling. Han har stannat av lite grann. Men han är relativt snabb, springer mycket. Har en helt okej doja. Han är lite lik Höjkur nästan nu faktiskt, slår mig. I spelstilen. En okej allsvensk vänsterback tycker jag att han är. Loji och landslaget då, han gjorde debut för 8 år sedan och sen dess har det blivit 10 landskamper, mest i träningssammanhang. Senaste tävlingslandskampen han var uttagen till var borta mot Portugal i oktober 2011, när han faktiskt gjorde 90 minuter, men då hette inte Islands tränare Lars Lagerbäck utan han hette Olafur Johannesson, så han har faktiskt inte gjort några tävlingsmatcher under Lagerbäck. Aris Gulason som har vänsterbacksplatsen i landslaget har haft det sedan ett antal år och är helt given där. Kristin Jonsson är reserv bakom och U21-landslagets startande vänsterback Daniel Gretarsson börjar närma sig landslaget lite grann också. Så att Loji kommer med all säkerhet inte komma med. Jag ser det nästan som helt omöjligt. Jag ger honom 1% chans att bli uttagen till EM. Vi rör oss framåt i banan och hittar en nordislänning. Trevligt, trevligt. Han kommer från en stad som heter... det här är bra. Saudarkrokur. Han fyller 26 i år. Han spelar i GIF Sundsvall och heter Runar Mar Sigurjonsson. Karriären inleddes i det lokala fotbollslaget Tintastodl. Gick via ett lag som heter Ymir till Kopavor. Och sedan mera till Valur som 20-åring när det blev 3 säsonger. Och på sensommaren 2013 så skrev han på för GIFarna Sundsvall. Och gjorde Jon Gudne Fjolosson sällskap där. En allround-mittfältare som jag har sett ganska mycket de senaste åren. Jag har väldigt svårt att sätta fingret på honom som fotbollsspelare. För han har egentligen inga dåliga egenskaper och inga jättetydliga spetsegenskaper heller. Han gör alltid jobbet, ofta väldigt bra i Allsvenskan. Populär så vitt jag vet i GIF Sundsvalls supporterled. Användbar på många positioner och har en bra grundkvalitet helt enkelt. En duktig allsvensk mittfältare. Han gjorde landslagsdebut 2012, 9 matcher har det blivit i Straukanir Okar och han har faktiskt varit uttagen till truppen nu i EM-kvalet ett par gånger. Dock har han inte gjort en enda minut i tävlingssammanhang för landslaget, så det är svårt att bedöma hans chanser till EM. Han har som sagt aldrig spelat i tävlingssammanhang.
för landslaget. Men han har spelat alla träningslandskamper senaste tiden och satt på bänken i tre av de fyra sista matcherna i kvalet, bland annat borta mot Holland. Så han har definitivt chans att komma med i truppen. Men det är många isländska spelare som är på ungefär samma nivå på hans position. Så han kommer inte vara ordinarie i EM, långt därifrån. Men han har absolut chansen att komma med i truppen. Så vi ger honom 40% chans, ungefär. 40, 45, någonstans där. Han är ganska nära nu som mest. Och han hade ju en lagkamrat förra året som inte är kvar, men det har kommit in en ny islänning. En yttermittfältare som heter Kristin Steintorsson. Nyförvärv i Sundsvall till i år, men ett ganska välbekant ansikte i Allsvenskan efter sin tid i Halmstad. 26 år gammal, moderklubben heter Breida Bleik. Han spelade där fram till 2012 när Halmstad BK visade intresse för Kristin och landsmannen Gudjon Baldvinsson. Det blev 3 säsonger i HBK innan han drog till staterna och gjorde en säsong i MLS-laget Columbus Crew. Men nu är det Sundsvall som gäller för honom. En klassisk ytter, ganska snabb, irrationell, gjorde en hel del mål i Halmstad och kan säkert bli en tillgång för Sundsvall om han får speltid i stor utsträckning. Han var som många andra som jag har pratat om i U21 EM 2011, men A-landslaget har han bara gjort 2 matcher för. En i januari-turnén 2015 och en i januari-turnén 2016. Han gjorde däremot mål i båda matcherna, både mot Kanada och mot USA. I övrigt är han ganska långt ifrån ett isländskt landslag. Island har bra offensiva spelare på alla positioner egentligen, både centralt och på kanterna och även forwards. Så Kristin är inte nära att ta en truppplats ens via en riktigt bra vår i Sundsvall. Så att jag ger honom 0,1% chans på EM-spel. Han kommer inte att spela igen. Vidare till en av hela Allsvenskans bästa spelare 2015 tyckte jag. Han vann SM-guld och gjorde mål i guldmatchen för IFK Norrköping, Arnor Yngve Traustason. 23 år gammal, moderklubb Keflavik. Han var på ett kort lån i norska Sandnes Ulf innan han 2014 gick till IFK Norrköping. Han hade en ganska tuff säsong i ett väldigt svajigt IFK Norrköping som var nära att hamna i en bottenstrid. Arnor hade lite skadeproblem och jag tyckte att han hade ganska så stora problem att ställa om från isländska ligan till allsvenskan. Ett ganska välkänt problem för islänningar, det är många islänningar som har det lite tufft första året just med omställningen och så blir det bättre efter det. Så också med Artnor, för att han var en av Allsvenskans bästa spelare 2015. Det var en helt annan spelare än året innan. Han är rapp, bra spelsinne, gör både mål och assist, ett väldigt bra skott, bra en mot en. Han ska inte spela länge till i Allsvenskan tycker jag. Han är definitivt en av Islands framtidsmän på landslagsnivå tror jag. Problemet för honom är ju då att Lars är ju inte en man av förändringar. Och Arnor är väl den spelare som har utvecklats mest av alla islänningar egentligen senaste året. Men han har inte varit uttagen en enda gång till tävlingsmatcher i A-landslaget. Några få träningsmatcher, debut i höstas i en träningsmatch mot Polen och gjorde mål nu också i januari-turnén mot Finland. Det talar ju inte för honom att han inte ens varit uttagen till någon träningslandskamp. Detta ihop med att det som jag var inne på med Steintorsson finns bra spelare på de positionerna. Han kan spela både ytter och offensiv mittfältare. Men där finns det bra spelare, Gilby Sigurdsson, Emil Halfredsson, Johan Berg Gudmundsson, Rode Kislason, Birke Bjarnason med flera. Det är väldigt svårt att säga hur stora hans chanser är på att bli uttagen i EM-truppen. För att med tanke på hur mycket han har utvecklat sista året och hur bra han faktiskt är just nu, så tycker jag ju definitivt att han ska bli uttagen. Han är tillräckligt bra för att spela i isländska landslaget. Dock ska det väldigt mycket till för att han ska få starta, det kommer han inte göra. Men å andra sidan spelar ju Island ganska rak 4-4-2, precis som Norrköping. Så via en lika bra vår som höst förra året så har han absolut möjligheter att komma med. Men som sagt, förändringar är inte Lars paradgren. Men eftersom jag själv tycker att han är tillräckligt bra och att han känns som en potentiellt bra inhoppare att slänga in i EM, så jag tror att han skulle kunna förändra en matchbild lite grann som vissa spelare kanske inte kan som är aktuella för spel. Så ger jag honom 50% chans på EM. Från en Arnor till en annan, nämligen Hammarbys tredje islänning Arnor Smarason. Han är 28 år gammal, kommer ifrån Akranäs, en hamnstad ganska nära Reykjavik, där han inledde sin karriär i ett av ortens lokala fotbollslag, Idrottabandalag Akranäs.
Och de mest lovande islänningarna som är under 30 idag har ofta gått som ungdomsproffs ganska tidigt i väldigt stor utsträckning. Och Arthur är den enda i dagens allsvenska faktiskt som gick som ungdomsproffs när han var yngre. Några stack ju iväg ganska tidigt också, men Arthur är den enda som gick redan som 16-åring och då gick han till Heerenveen. Och tog sig där hela vägen upp till A-lagsspel i holländska ligan, tog inte en ordinarie plats, men det blev 25 matcher trots allt i Heerenveens A-lag. Sen blev det destination Danmark och Esbjerg, där han gjorde det bra, gick 2013 till ett guldjagande Helsingborg via ett kortlån i Torpedo Moskva. Samt ett strulet 2015 där Henrik Larsson ville sälja Arnor för att han var för dyr. Så fick han ändå spela på hösten och gjorde det väldigt bra i HIF. Men blev inte kvar utan skrev istället på för Hammarby inför den här säsongen. Han är en väldigt välskolad allroundspelare offensivt. Han kan spela överallt på mittfältet. Helt centralt, påminner en hel del faktiskt om Arnor den yngre. Inte lika bra, men ganska lik i spelstilen. Smarason är något mer fysisk och bättre defensivt än vad Traustason är. Medan Traustason är en lite mer teknisk och rappare spelare. Han har gjort 17 landskamper, debuterade redan 2008. Tyvärr för Arnor Smarason så är det ju samma problem som för Traustason och Steintorsson. Att även om de kan spela på många positioner så finns det många bra spelare i landslaget som också kan det. Smarason var ganska frekvent med i landslagstrupperna. Han spelade i Esbjerg. Han var uttagen till 7 av 10 matcher i VM-kvalet. Spelade dock ingenting. Och han var inte uttagen en enda gång till EM-kvalet nu senast. Detta ihop med att Traustason med all säkerhet går före i rangordningen gör det att det måste till en väldigt, väldigt, väldigt bra vår för honom och lite därtill för att bli uttagen till EM. Jag gillar Arnor, han är en bra spelare och verkar väldigt ödmjuk, men konkurrensen på de positionerna är väldigt, väldigt stor och han är tyvärr inte tillräckligt bra för att ta en plats där. Jag ger honom 5% chans att bli uttagen till EM. Jag hoppas han blir det, men han kommer troligtvis inte att bli det. Vi avslutar med Allsvenskans enda isländska renodlade anfallare. Ett av de mest hypade nyförvärven inför årets allsvenska, Malmö FFs Vidar Örn-Kjartansson. Det har varit en del diskussioner kring hans uttal och jag vill poängtera att han heter inte Kjartansson eller Kjartansson eller något sånt där, utan han heter Kjartansson. KHJ Artansson kan jag tänka. Vidar Örn-Kjartansson. Han kommer ifrån den isländska sydkusten, är född 1990 i en stad som heter Selfoss, 5 mil ifrån Reykjavik, där han också började spela fotboll. Han gjorde debut i Selfoss A-lag som 16-åring, gick ett par år senare till IBV som laget heter på Västmanöarna, men gick tillbaka till Selfoss när han var 20. Efter 3 säsonger gick han vidare till Fylkir, gjorde stor succé där under en säsong och då visade norska huvudstadslaget Vålerenga intresse för honom. Det var ett klokt beslut, visade det sig i efterhand. Vidare gjorde 25 mål på 29 matcher säsongen 2014. Vann skytteligan i oerhört överlägsen stil, ville sedermera prova lyckan i Asien och de kinesiska, eller det kinesiska laget Jiangsu ihop med Sölvi Ottesen. De var med och vann kinesiska FA-kuppen bland annat och det här är alltså det laget som nu har värvat Jo Ramirez och Alex Teixeira. Så att det är en ganska storsatsande förening där för tillfället. 2016 kommer han att representera Malmö FF i sällskap då bland annat med Kauri Arnason. Och den här killen tror jag på. Han gör mål vart han spelar. Och nu kommer han dessutom få spela med en så pass smart spelare som Marcus Rosenberg. Det känns som att de två kan komplettera varandra väldigt bra. Och på förhand känns det som Allsvenskans bästa anfallspar. Han är en sån här anfallare som gör de där enkla målen. Han är ganska lång, han har bra steg, han är riktigt bra boxspelare. Han har en enorm förmåga att hamna rätt i boxen. Oavsett liksom hur läget än ser ut. Så han är på rätt plats vid rätt tillfälle. Han har gärna djupled också. Kan göra mål med båda fötterna och på alla möjliga sätt. På huvudet också. Han är bra straffskytt. Så nu låter det som att det är Allsvenskans bästa spelare. Och det kanske det är. Men det är en sån här anfallare som många andra allsvenska lag skulle behöva också. Så att få tag på. En målskytt kort och gott. Och han kommer göra mål i Malmö. Det är jag helt övertygad om. Sen är det ju det här med landslaget också. Han gjorde bud ganska sent 2014. Och Island har bra konkurrens på både på centralt mittfält och på yttermittfält. Men Islands anfall är
de som är anfallare från Island är väldigt, väldigt bra. Och de är framförallt väldigt lika i spelstilen allihopa. De är fysiska, jobbar hårt, bra boxspelare och gör mycket mål. Både Kolbjörn Sigthorsson, Jonadi Böðvarsson och Alfred Finnbogason och även Vidar är exakt likadana i spelstilen. Den andra som står ut lite grann och är lite mer spelande är ju vår gode Eidur Gudjonsen, för er som inte vet. Han kommer med största sannolikhet vara med i truppen. Han är femte anfallare, har varit det ganska länge. Och jag tror att han kommer vara det i EM också. Så det är lite som med Höjkur egentligen, att tar man ut tre stycken högerbackar så kommer Höjkur att vara med i truppen. Tar man ut fem anfallare så kommer Vidar att vara med i truppen. Och troligtvis så gör man ju det eftersom att man spelar med två man anfall. Så mycket talar för att han kommer med. Dock så har han ju inte spelat så mycket i landslaget, särskilt inte i EM-kvalet. Han har hoppat in i tre matcher och gjort sammanlagt 13 minuter. Så han är inte startspelare, däremot så kan han definitivt komma att slängas in om Island verkligen behöver gå för att göra mål. Så jag ger honom 90% chans till att bli uttagen, han blir troligtvis det. Om han inte är fullständigt urusel under våren så tror jag att han kommer att spela i EM. Det var Allsvenskans 14 islänningar som jag kort och koncist har suttit och recenserat inför årets säsong. Och om vi ska summera lite kort och vilka som kommer att spela EM och vilka som inte kommer att spela EM och de däremellan, så ser det ut ungefär som här. De som definitivt inte kommer komma med är Hjalmar Jonsson, Kristin Stentorsson, Loje Valgarsson och Haraldur Björnsson. De som troligtvis inte kommer med är Hjörtur Hermansson, Höjkur Höjksson, Jon Gunni Fjolosson och Arnor Smarason. De som det är lite ovisst kring huruvida de kommer med, där det är egentligen 50% chans, det är Arnor Traustason och Ronar Marsiurjonsson. En som troligtvis kommer vara med men inte är helt säker är Vidar Örn Kjartansson. Och de som definitivt kommer att vara med till 100% är Kauri Arnason, Birkir Sävarsson och Omundur Kristinsson. En potentiell startelva med de här spelarna skulle väl se ut ungefär så här. Omundur i mål, Höjkur till höger, Birkir i mitten med Hjörtur och Jon Gunni. Hjalmar Jonsson till vänster, stabil fembackslinje där. Kauri Arnason, lite sittande mittfältare. Och sen så ger vi allt offensivt ansvar till de fyra där framme. Traustason, Sigurd Jonsson, Smarason och Vidar Örn Kjartansson. En normal allsvensk säsong så skulle väl det här laget vinna allsvenskan på en mellan 84 till 90 poäng ungefär, sådär, tror jag. Jag kan ha varit lite ironisk där, men kul att ni tittade i alla fall. Och glöm nu inte att följa allsvenskan och givetvis följa Island i EM i sommar. Om ditt lag värvar någon islänning i framtiden så kan du fråga mig på Twitter, Gurra Official heter jag där. Så ska jag försöka svara på vad det är för någon figur som ditt lag i så fall har värvat. Jag brukar ha ganska hyfsad koll på de här herrarna åtminstone. Jag heter Gurra Official också på Instagram, på Facebook heter jag Gurra. Ni får också gärna prenumerera på min YouTube-kanal. Ni kan klicka här om ni vill göra det. Och så får ni ha det jättebra. Det var trevligt att ni tittade. Det var allt för mig. Tack så mycket för att ni kollade. Och Auf Fram Island!